fått någon kommentar i en tidigare film där jag fällde ett grovträd där jag kapade ur i bakkant. Att det går ju faktiskt att göra ett instick genom riktskäret istället för att kapa ur i bakkant i fällskäret. Och det är ju helt riktigt. Och jag tänkte på den här 12-granen här bakom mig som är riktigt grov. Och den tänkte då visa hur det går till. Och det är ju så att när det är tillräckligt grovt träd så är det helt okej att göra så. För då är det tillräckligt lång brytmån ändå kvar. Även om man kapar ur, så man kapar av en del utav brytmån. Sen får man naturligtvis vara lite observant på om det är röta i, då kanske inte man ska göra det. Så att det blir för lite kvar på om det är jättemycket röta. Och, ja, man får göra en bedömning från fall till fall, men ofta går det väl bra. Så nu tänkte jag visa den tekniken. Nu händer någonting som är första gången för mig. Jag fick ett kedjebrott. Och det är tur att kastskyddet sitter där och fungerar. Vi ska byta kedja. Kedjan gick rakt av vid niten, alltså in till niten. Svårt att se om det är färskt brott. Möjligtvis att det kan ha på ovansidan här att det har funnits en spricka en längre tid. Det kanske inte ser så färskt ut det. Skulle kunna vara. Undersidan är ungefär färsk. Ja, svårt att se. Ja, det var i alla fall hur som helst första gången jag råkade ut för ett kedjebrott. Och det var väl tur att jag hade kedjefångaren som slog stopp på. Så ja, det var ju tur. Så där, ny kedja, nytt försök.
Sådär. Nu är riktskäret klar. Trädet är helt friskt, så här går det alldeles utmärkt att göra ett instick mitt i. Då sticker man in, sågar av brytmånen här. Lämnar kanske, räcker gott och väl med 10-15 cm på varje sida. Det här trädet är riktigt grovt. Det är drygt 50 cm i brösthöjd. Och även fast det är barkborreangripet på sensommaren och stått här över vintern, så är det absolut inget fel på virket. Så det här går att ta rätt på och såga upp. Det tog slut på bränsle i sågen och även i mig. Så det får bli en lunchpaus innan jag fortsätter med det där stora trädet. Ärtsoppa med fläsk och så senap. Det är gott. Nu är jag och mina huggarkompisar, bröderna Husky, nytankade och fulla med energi. Det är lillebror 346 och storebror 550. Båda av släktet XPG. Riktiga arbetshästar. Nu kör vi!
är tvungen att hämta några kilar till. Här syns insticket jag gjorde för att nå runt. Men det som gjorde att trädet var så fruktansvärt svårfällt, det var att brytmånen här vart alldeles för tjock. Den är inte så lång, men väldigt, det är säkert 4 centimeter. Och medvetet gjorde jag den tjockare eftersom jag har tagit bort så pass mycket. Men det var det som gjorde att det var så svår att få i kull. Och jag misstänkte att det var för grov. Därför jag skulle starta motorsågen och ta bort lite mer här. Men då föll trädet. Så kan det gå.